börjar väl med att säga att vi har många spelare som har varit igång i helgen här och många som har gjort det bra ute i sina lag här på slutet, vilket är jätteroligt. Vi ska ju ha en träning i eftermiddag som till mestadels kommer bestå av rehabträning då, därför att de har varit igång i helgen och man har spelat i veckorna, det har varit Europaspel och annat. Så att riktigt hur många som tränar fotboll i eftermiddag, det vet jag inte. Killarna kommer in här under eftermiddagen så får vi stämma av med dem. Några stycken fotbollsspelare blir det, men annars är det rehab som gäller för att kunna ha två riktigt bra träningar nu, tisdag och onsdag innan vi åker ner till Luxemburg. Så inriktningen, så kommer ni ut på träningen i eftermiddag och det är inte så många som tränar fotboll, så blir ni inte helt överraskade i alla fall. Truppmässigt kan vi ju säga då att Sam Larsson klev av i lördags här i Heerenveen med lite överbelastningskänningar i ljumskarna då. Och han hade samma för två veckor sedan, nu gick det över på två idag. Därför valde vi att ta hem honom här och vi hade förhoppningar om att det skulle släppa lika snabbt då, men det har tyvärr inte gjort, så Sam kommer inte vara med på samlingen. Han kom hit och varit här i förmiddag och precis nu har vi innan det här faktiskt testat honom och han har så pass känning så att vi väljer att bryta det och kan åka hem då. Tyvärr, det var både vår och hans tro att det skulle ge med sig lika snabbt som det gjorde då förra gången för ett par veckor. Men det gjorde det tyvärr inte. Så det är väl den förändringen då. Vi funderar just nu som bäst på hur vi gör då. Tanken är att ta in någon spelare istället, en ersättare, och sen så får vi återkomma om det lite senare. Det är inte genomarbetat riktigt än. Vad var egentligen det? Okej, då så. Frågor? Ja, men hur ser du på det här att det är två matcher så tätt in på varandra, bara en är borta plan? Tänker du upplägget? Alltså upplägget blir... Det är ju... Många av de här spelarna är ganska vana vid att hantera den här typen av situation. Man spelar ganska tätt i sina klubblag. Så att på så sätt så tycker jag inte det borde vara några problem. Men det är klart belastningen för vår del och framförallt hur vi nollställer mellan matcherna blir en viktig del. Både mentalt och fysiskt. Och där har vi väl vissa idéer såklart hur vi ska göra. Men jag ser ingen jättedramatik i det, för som sagt många spelare idag är vana att gå in i vissa perioder med väldigt mycket matcher då. Men vi får ju tänka till lite extra självklart. Däremot vad det gäller laguttagning och fokus och sådär, så är ju huvudfokus på Luxemburg som jag sa vid trupputtagningspresskonferensen. Och så världens längsta ord. Men att det är liksom full fokus på Luxemburg. Det är det. Men självklart har vi idéer om hur vi nollställer och kommer vidare så bra som möjligt. När du tittar på Luxemburgs motståndare mot Holland så använder du till exempel Marcus Rolén till höger och spelare som bara tittar och täppar ut lite mer. Här kanske du tvärdör mer konstigt idag. Hur fanns det en baktanke med uttagningen och du ser på Luxemburgs motståndare kontra honom? Det var väldigt många kloka ord i samma meningar faktiskt. Okay. Ja, det var det. Nej, men det är lite så var ju tänket såklart. Alltså in i matchen där att vi insåg att vi mötte ett väldigt bra lag och att därför fick vi kanske balansera upp ett fält, framförallt lite mer defensivt på det sättet. Sen är det väl så att fotboll är både försvars- och anfallsspel, du ska klara bägge hållen, men det är klart lite andra spelartyper kanske jag vill ha med den här gången, men det får vi se när vi kommer fram till laguttagning då. Men framförallt det jag pratat om, det är ju att jag tycker att attityd och löpvilja, allt det här som jag sa mot Holland tyckte jag var jättebra. Däremot så vill jag ha lite mer av vårt egna spel, såklart. Och det vet ju, det vill killarna också, att det såg ut som det gjorde, det var inga konstigheter. Det var ganska naturligt, men jag vill ju självklart att vi ska kunna ha mer av ett eget spel. Och då kanske man också, dels får man ha annan instruktion till spelaren, dels får de spela tillsammans, vilket de inte har gjort många av dem så mycket tidigare. Plus att man kan få in någon annan spelartyp också då. Jag tänker också, du ser mycket allsvenska matcher. Ganska ovanligt många svenskar med Champions League nu. Hinner du med och kolla koll på hur de presterar? Vi kollar allt samtidigt. Däremot så ser jag inte allting live såklart. Utan det finns ju väldigt bra datorer med alla hända matcher inlagda som man kan se. Då så både jag och Peter, vi gör ju väldigt mycket av det tillsammans. Vi hinner titta på väldigt mycket. Sen är det ju sådär, man tittar, de man kanske är lite mer säker på, de kanske man tittar lite mindre på såklart. Så det är en hel vetenskap i hur man har koll på det här. Men jag har väldigt stor respekt för mina företrädare på jobbet, om man går tillbaka ett antal år, hur de kunde ha koll på alla spelare, hur det gick till egentligen. För det, men det är klart, idag är man utspridda mer över hela världen kanske än man var tidigare. Men
Jag tycker att vi har väldigt bra koll på spelarna. Det är fyra SVT fotbollskanal. Du Janne, Sabotan Blasen, en sån uttagning som var till viss del anpassad till motståndet, då kommer du i alla fall titta efter något liknande sätt att spela typ på motståndet? Alltså, det är klart att Sam har ju de här ingredienserna, men han kan ju även, han, alltså, Sam i form då, även om man kan vara tråkigt att prata om som nu inte kan vara med, men är ju en spelare som även mot ett lag som Holland skulle kunna komma in och lösa upp knutar. Det är ju den typen av spelare då som kan liksom på egen hand hitta på någonting även mot bättre lag. Men en konstruktiv spelare med fart. Och vi får se. Vi tittar ju självklart på flera olika alternativ då. Men Sams egenskaper var synd att vi blev utan. Så kan jag sammanfatta det. Och när det gäller att se matcher, alltså, ger det någonting att se, alltså, matcher på TV på samma sätt som vi vet att det är stor skillnad, men kan man ibland låsa sig av att se matcher på TV? Det är en helt annan bild. Ja, så vi ser ju matcher både i verkligheten och för min del. Ja, nej, men jag har sett många matcher den här perioden såklart, både i verkligheten och på TV. Men fördelen med, alltså, jag tycker att nu i början vill jag gå ganska brett liksom i det här jobbet. Då vill jag se så många spelare som möjligt. Och det kostar ju tid att åka och titta på spelare live för mycket. Så därför kan man oftast kombinera det hela med att se både live och se på TV då. Men vi har en jättebra bild på det, så jag känner mig helt trygg i den processen. Och min gode kollega, han reser också en del, så att vi har bra koll. Alltid bättre att se match live. Odiskutabelt alltid bättre. Så är det. Först har jag fått fråga på Sander. Kommer ni att kalla in en ersättare för att ta med honom imorgon? Ja, det är ju ambitionen. Sen får vi se om vederbörande kan också där då, va? Så att det kan ju inte, men ambitionen är absolut den. När det gäller startelvan, eftersom det ändå är som du säger två riktiga träningar då inom paradresan här, och större fokus såklart nu då på det offensiva spelet. Hur tidigt kommer du åtminstone för egen del, eller ni, att ha en tänkt startelva? Alltså, det är vi nog ganska långt framme redan. Sen liksom innan man sätter det gör man väl kanske inte redan idag, men ganska långt framme i huvudet är vi nog hur vi vill ha det. Och det tror jag också är viktigt att man träningsmässigt ger dem lite chansen att jobba tillsammans. Därmed inte sagt att det kommer att starta elvan imorgon direkt, bara så ni inte går på det nu. Vi kan ju säga att det finns några blåbärsnationer. Men Luxemburg bör man ju slå om man tittar på VM. Hur ser du på Luxemburg? Vi har ju tittat en del på dem redan och kommer ju presentera det för spelarna här i veckan. Och det är ju, fotbollsvärlden har ju jämnats ut lite grann, precis som du säger. Det finns inga blåbärsnationer, men självklart är det så att vi ska vara favorit i en match mot Luxemburg. Det finns ju ingen tvekan i det för min del, och att vi ska åka dit och göra allt för att vinna matchen. Men sen, resultatet är ju som jag brukar säga. Det är ju någonting som blir följden av vad vi gör, och det viktigaste är ju hur noggranna vi är nu i förberedelse, hur noggranna spelarna är och deras synsätt, att vi liksom planterar in hos dem också att detta kommer krävas rejäla grejer för att vinna, för så är det alltid i fotboll. Sen får man ett resultat av det, men jag tycker ju självklart att det är så att vi ska vara favorit i den här typen av match. Det är rätt att du skulle gå på Friends Arena igår, så fall undrar hur du upplevde AIK-Norrköping 6-0. Ja, jag vill säga att jag upplevde ett AIK som var fantastiskt bra. Roligt att se flera spelare som Alexander Isak. Som jag var faktiskt och hälsade på AIK i sommar. Så här, då också sån här klubbesök. Fick följa dem, käka frukost och följa deras träning. Och sitta och snacka fotboll med dem. Fick se även den goda Alexander i träning. Och det är en jäkla spännande spelare, alltså, som har ett stort spel i sig trots att han inte är så gammal. Han gör ju många väldigt, väldigt bra saker. Så Det var roligt att se, inte minst hans prestation. Sen är det klart, som gammal, det går ju inte att komma från att klappa lite extra fortfarande för Norrköping. Det kan ju inte förneka det, med tanke på att det inte är så många månader sedan slutade. Och det är klart, utifrån det perspektivet var det väl mindre roligt då. Men som sagt, AIK var bra. Vad saknar Isak för att vara med här? Man kan väl säga så här, så det är ofta svårt att säga att man saknar, men kanske att du ska ha en jämnhet över lite längre tid. Ibland så kan man ju skicka fram folk för tidigt. Nu kommer han med ursätt den här gången, det kanske var ett lagom steg, men jag skulle ljuga om jag sa att jag inte liksom att han har fladdrat förbi i huvudet på mig, för jag tycker han är jättespännande. Alltså det. Mycket snack om Ishaks nästa steg också. Vad skulle du se? Vore ett lämpligt val för Ja,
tycker sånt är jättesvårt. Det är väldigt individuellt och jag har ingen aning om liksom hur det ser ut runt omkring honom med rådgivare. Så jag hoppas att det finns kloka människor som kan ge goda råd på vägen. Sen finns det ju ingen väg som är självskriven för mig, för en ung spelare. Jag har jobbat många år framförallt med unga spelare. Det är olika. Det måste finnas vad man själv känner för, hur mogen man är och så vidare. Det finns många faktorer i det här. Så att, hoppas att det finns kloka människor som sagt ger de rätta råden. Janne, hur jobbar du i ditt ledarskap om du märker att det börjar smyga sig in någon slags underskattning av en motståndare? Och hur märker man det? Det otäcka med det här ibland att ibland kanske man inte märker det så tydligt. Men jag kommer ju vara väldigt tydlig. För mig handlar det ju, alltså det handlar idrott, och det är därför vi pratar på resultat, vi pratar som, för mig handlar det om vad man själv gör. Vad gör man själv? Vilken attityd har man? Vilken inställning har? Och jag vill ju att man gör sitt bästa. Det är liksom det kravet jag har. Sen kan man förlora fotbollsmatch i alla fall, va? Men ingången att man vill göra så jäkla gott man kan varje dag. Och det är det kravet jag har på spelarna. Och är det så att man inte gör sitt bästa här, så blir jag förbannad. För sen har man ju ett uppsåt att göra sitt bästa, så kan det bli fel i alla fall, va? Men skulle det finnas någon annan grundläggande attityd, då blir jag inte så glad, det kan jag säga. Och det spelar ingen roll vilka man ska möta. Känner du att du satt allt det defensiva förra samlingen, att du kan lägga liksom allt fokus nästan på det offensiva denna samlingen? Inte helt, för jag tycker fortfarande det fanns delar av vårt försvarsspel som kunde varit bättre. Jag tycker det fanns lägen där vi kunde varit mer aggressiva, vi kunde varit modigare även i vårt försvarsspel. Men vi hade varit i vår instruktion till spelarna, varit väldigt tydliga att vi inte skulle gå bort oss och så vidare. Så de följde instruktionen. Men jag vill även att i vårt försvarsspel att vi ska ha en mer aggressiv touch, så att säga, va. Men det är visst mycket i försvarsspelet, framförallt inställningen till försvarsspelet var jättebra om vi pratar inställning. Och det är ju den inställningen, det måste ju finnas varje match, den inställningen. Däremot om man pratar det anfallsspelet, så är det ju svårare så tillvida att det handlar om samhandling och man ska läsa av varandra och allt det här då, va. Och vi hamnade lite grann mot Holland efterhand, framförallt andra halvlek, ingen tvekan. Där vi blev nöjda med att bli av med bollen istället för att göra någonting med den. Och det var inte spelarnas, de gjorde så gott de kunde så att säga, men det var även vår approach till det hela. Så jag vill, och det kommer jag vara väldigt tydlig från minut ett här, att vi ska vara mycket mer aktiva själva i vårt egna spel och våga mer än vad vi gjorde. Det är liksom, men jag ångrar inte hur vi gjorde det mot Holland, för jag tycker de gjorde det jättebra, killarna, utifrån hur förutsättningarna var så gjorde de det jättebra, va? Men som sagt, en lite mer offensiv approach i både försvarsspel och anfallsspel, hoppas jag. Janne, när du har den här samlingen, din andra samling, vad vet du nu som överraskade dig under den första samlingen? Kanske inte så många överraskningar, men det var som jag försökte sammanfatta det dagen efter matchen. Det är klart att det var min första samling. Jag gick in i någonting nytt som jag aldrig hade varit med om och gjort innan. Och även om jag var tränare en jäkla massa år och jobbat med människor massa år, så var det en helt ny grupp människor. Nya människor att lära känna, både spelare och tränarteam, eller hela ledarteamet och allt vad som händer runt omkring. Så att, jag kan inte säga att det var exakt det här eller det här eller det här, men själva helheten var väldigt mycket. Det blev liksom väldigt mycket på en gång, även om jag hade förberett. Och där känner jag mig väldigt mycket, vad ska jag säga, säker eller tryggare nu. Jag vet mer vad som väntar mig på ett annat sätt. Så det är väl mer det då. Jag känner att om jag, som jag uttryckte också, tror jag att vi var en ganska ny trupp, en ny spelargrupp. Om man började här nere så tog man ett ganska bra steg, tyckte jag, med spelartruppen. Men om jag pratar för min egen del så tycker jag att jag tog ett par, tre steg. Jag känner mig liksom betydligt, inte säker, för jag var inte osäker heller. Men jag vet mer vad som väntar mig på ett annat sätt. Och då kan jag inte säga att det var exakt det eller så som är överraskad, utan mer helheten. Väldigt, väldigt många grejer som hände som jag inte kanske hade förutsett, utan att det är någon dramatik. För att många duktiga medarbetare, så att, och en skön inställning i spelartruppen. Så det är egentligen bara positiva vibbar. Hur kommer det säga att ni valde att lägga samlingen ner i Sverige? Ja, vi tittade på bägge delarna. Alltså Luxemburg, vi kände ju att det kan vara bra att tjäna tid och samlas utomlands. Samtidigt kände vi då att vi hittade inget riktigt bra ställe. Peter Wettergren, apropå resa, var ute och var nere och kollade bland annat och försökte hitta något bra ställe. Vi kände, ska vi vara där nere, då vill vi att det ska vara tipptopp, alltså jättebra. Annars är det en fördel att vara på hemmaplan när man är van och vara och så vidare. Och då kände vi att när vi tittade på de alternativen så vägde det över ändå att vara i Stockholm de första dagen. Ja, nu är det egentligen, jag tycker det är rätt så mysigt ute på Rosen faktiskt. Jag gillar miljön där ute. Man är så mycket på de här stora arenorna. Det är rätt trevligt med lite skön där vid sidan och
De liksom, det är mer atmosfären som jag tycker är trivsam där ute. Och sen att man bryter av lite grann. Att man inte liksom, det är mycket annat stora arenor för de här spelarna. Det kan vara skönt för de kommer ut och känna lite havsluft också.